Nu ska vi prata om att leka som vuxen. Lek som många gånger kan handla om ett stort allvar. Att man får leva ut känslor, att man får prova olika roller som man kanske aldrig skulle våga göra i verkligheten. Det handlar om live. När jag hörde talas om live så tänker jag på Sagan om ringen och Alvar med stora öron och sådär. Men det finns mycket, mycket annat också. Och då har jag bjudit in två väldigt engagerade personer när det gäller live. Och det är Sonja Schwarzenberger. Tack, hej. Och Anna-Karin Linder Krauklis. Hej. Ni har hållit på med det här länge och är jätteengagerade i det här. Och har helt andra civila yrken om jag förstått det. Framförallt du, Sonja, du är rätt engagerad civilt i det här också. Jag jobbar som speldesigner. Precis. Och har jobbat med live och pedagogik i skolan också. Så för dig är det ett jobb. Men du är kollega till mig. Ja, journalist i botten och nu jobbar jag lite med kommunikation. Mm. Fast jag använder livet ändå. Jag har gjort lite så här kortfilmer nu på senaste tiden inför valet. Där jag kör på ett historiskt tema så... Kreativiteten tror jag använder i jobbet fortfarande. Men om du skulle nu förklara, för när vi höll på med det här på redaktionen så kom det massor med frågor. Men varför och hur och vad? Om jag börjar med att säga, om du ska beskriva, vad är det som fascinerar dig med att vara med i ett live? För då åker man iväg. Kan man göra. Och borta från den här verkligheten ett tag. Vi är borta från den här verkligheten ett tag. Men jag skulle vilja vända på frågan och säga, varför ser du på en film, Malou, när det blir riktigt, riktigt bra? Ja, men det är ju precis så att jag vill kliva in i en annan värld ett tag. Mm, absolut. Men jag är ju passiv fortfarande. Mm. Och om jag förstår det här så är man inte det. Nej, det är precis där skillnaden är, skulle jag säga i alla fall. Att i ett live så har vi något som kallas deltagarkultur. Mm. Så tänkte jag att du går in i filmen och så kan du börja ändra lite. Mm. Fundera lite, vilken berättelse vill jag utveckla nu? Vad skulle jag vilja prova? Och sen är vi flera. Kan man livea ensam strängt taget? Nej, jag skulle säga att man måste vara flera. Minst två. Och nu gör vi det ihop. Mm. Men jag skulle säga att du också har liveat någon gång i ditt liv. Aha, okay. Har du till exempel deltagit i det ganska actionfyllda livet Tjuv och polis som liten? Ja. Mm. Kanske till och med det ganska kärnfamiljstraditionsbundna livet mamma, pappa, barn. Ja, säkert gjort också. Och doktor och alltihopa. Ja, du ser. Så då har jag lekt rollspel, för det är det mycket man gör. Det var där jag började i alla fall som liten. Jag fick ju vara den tråkiga fågelkvinnan när vi liveade He-Man. Jag ville väldigt gärna vara She-Ra, men fick aldrig göra det. Skeletor tror jag också att jag liveade. Nej, men att vi går in i olika karaktärer och vi leker med varandra. Och vi vet, vi som leker tillsammans, att nu är vi någon annanstans. Men då ska vi säga så att de här stora liven är ofta förberedda sedan länge. Mm. Det är nästan som en regissör som gör något yttre manus. Ganska ofta så, det beror helt på vilken storlek det är, men det är mellan en och ibland 20 pers som producerar och regisserar och skriver ett live. Så det är liksom ingenting som bara uppstår spontant. Nej. Om vi tar ett som du har varit med och förberett, Celestra, som vi ska få se bilder från strax. Så vi kan titta först här. Mm. Du får berätta, vad är det för någonting vi ser? Celestra bygger på tv-serien Battlestar Galactica. Och är ett försök att göra ett live som känns som serien. Så det utspelar sig helt i samma som de första avsnitten av Battlestar Galactica. Men det är ett annat skepp än det som finns i tv-serien. Vem är det som bestämmer vad man ska ha för roll i det här spelet? Vi hade ett team på 4 till 6 pers som jobbade med kultur, med liksom att skriva den här kulturen, skriva story, men sen också casting. Mm. Så man anmälde sig, man köpte en speciell biljett om man ville spela en mer kostymerad roll eller att man fixade sina kläder själv, och egentligen det handlade om. Mm. Och sen så gav man önskemål, vilka man ville spela med, och sen så castade vi in folk då i olika roller. Men vad skiljer det här från teater då? Man behöver inte lära sig några repliker, utan det uppstår i situationen vad som händer. Precis. Man kan säga att man jobbar inom en magisk cirkel. Mm. Att storyn, alltså berättelsen om det här skeppet som kommer på avvägar från flottan, det är ju satt och klart. Mm. Men vad du gör som din roll i den här berättelsen, det bestämmer du själv. Mm. Så att det kan hända precis vad som helst? Ja. Mm. Där är du, vad fin du är. Ja, titta. Vad fick du för roll? Du kanske valde den där rollen. Det här är inte från Celestra. Det här är från ett pedagogiskt live som jag gjorde med ett företag som heter Liveverkstaden. Där vi spelade ett framtida Sverige där, som det var inbördeskrig i. Så vi spelade med nior som handlade om mod.
Om man tar ytterligare ett live som jag tycker låter oerhört dramatiskt. Det var du med på i Norge, i Oslo. Mm. Som handlade om HIV. Denna smitta som man då inte visste hur den överfördes. Och det var på 80-talet, va? Mm, som det utspelades. Precis. Och då delade ni upp i de som skulle vara smittade och de som inte var smittade. Mm. Från början visste vi inte vad. Alltså, tanken med livet var att spela 3 år, 1983. 82, 83, 84. Och det var väldigt tidigt i aids-historien. Det är precis då HIV börjar upptäckas och spridas. Och då är en del av spelmekaniken att det är ett väldigt, väldigt, väldigt tungt lotteri. Så från början är ingen sjuk. Mm. Någon kanske är det, man vet inte. Och sen så, ju mer åren går, ju flera får den här. Mm. Vad blev du då? En som var smittad eller en som inte var smittad? Jag var inte det förrän sista året. Då dog jag faktiskt. Mm. Så att det här livet handlade om många saker. Det var ramberättelsen att spela ett gäng bögar i New York och cancersjuka också. Här har vi lite bilder från det här. Det är du som är till vänster, eller? Ja, jag spelade transa där. Mm. Spelade en fantastisk roll som heter Daniel, som var dragartist. Hur länge pågick det här? 3 dygn spelade vi. Inneslutna i någon lokal? Vi var ute på landet. Det skulle vara som ett sommarställe. Tänkte att vi firar midsommar, fast där var det liksom amerikanska nationaldagen 3 år i rad. Där är jag igen, ja. Stilig bild. Men du, vad hände med dig där när du till och med dog på slutet? Vad var det som... Vad fick du med dig hem? Det är många frågor. För mig handlade det här spelet jättemycket om vänskap. Vi försökte gestalta där min fina vän som jag sitter i knät på. Jag kan fortfarande sakna den rollen. Vi hade en ljuvlig relation till varandra. Det var väldigt varmt. Man kan spela väldigt mycket på lust i det här livet. Det var ett val. Man kan spela mycket på vänskap och relationer. Och förstås på sorg och uppbrott. Och rädsla. Och rädsla. Jag är enorm, vilket stannade hos mig också. Att, det var ju att möta en rädsla för döden och sorg. Hände någonting i dig som du kunde ta med dig sen därifrån? Mm. Bearbetar du någon sån här dödsskräck? Eller? Jag började gråta på ett sätt jag inte har gråtit så många gånger, vet jag. Mitt i en paus. Vi gjorde små pauser. Aktdelar. Det kan ju ha haft med många saker att göra, men jag kände och gör fortfarande när jag träffar människor därifrån att vi... Det som man kanske tar med sig när någon dör på riktigt i ens i närhet, att vi har inte tid att förspilla eller kärlek att förspilla för den tiden. Om man tänker på... Det tangerar ju lite sån här improvisationsteater och så, känns det som, men det här är mycket mer, för det är så förberett och det är så... inom en magisk cirkel som du beskrev. Då tänker jag också på, är det där vårt behov av att gå över gränsen fast inom en tryggare ram som man kan göra det här? Ja, delvis tror jag det. Men jag tänkte en jätteviktig sak med Yesterday Lovin' handlar ju också om att få grepp om en del av vår historia som vi inte har koll på. Mm. Och när sen senare, tre gånger har det här livet spelats. Och efter att det spelats Just i Sverige... Yesterday Lovin' skulle säga att det heter, alltså, precis, det här HIV-dramat. Mm. Ja, och efter att det spelats i Sverige så gick Torka aldrig tårar utan handskar, tv-serien, på TV, svensk tv. Mm. Och vi var så många som satt där hemma och kände igen oss i det. Och det är klart att jag säger inte att vi vet någonting om hur det var att vara där på 80-talet. Mm. Men vi hade gått några mil i en annan persons skor som där vi liksom, den situationen var igenkänningsbar. Mm. Så att för att byta perspektiv och få uppleva saker som man kanske inte skulle uppleva förut, skulle jag säga att det är ett ypperligt bra verktyg som ger just de här starka emotionella känslomässiga uppgifterna. Empati med de som har det svårt, tänker jag. Oh ja, väldigt många av de som har spelat till exempel Yesterday Lovin' har börjat engagera sig i HIV-preventivt arbete, gå i Pride-paraden. Alltså, det föder ju ett engagemang och en empati. Jag tänker lite grann på veckans tema som vi har haft här. Vi har haft tiggare som tema. Mm. Och vi har tagit, både jag har varit och träffat och så har vi tagit hit tiggare för att ge dem ett ansikte och låta dem berätta sin historia. Mm. Och en av dem, en kvinna, sa att någon borde bo en månad i min by under samma förhållande i Rumänien. Så förstår man varför vi inte ser någon annan utväg än att tigga. Precis. 2001 gjordes ett live som heter Europa i Norge. Som handlade om ett fiktivt nu. Där de 4 nordiska länderna var inbördeskrig. Och hur då
folk från alla de här länderna, från Sverige, Norge, Danmark, Finland, kom till ett litet rysktalande land och sökte asyl. Mm. Och väldigt, väldigt, väldigt verklighetstroget och naturtroget. Så av just den här, liksom, testa hur det är och hur det känns att vara osams med sina grannar. Mm. Och den här osäkerheten att flytta till ett nytt land och så vidare. Så det har ju, just det livet är ett väldigt bra exempel på. Mm. Det har jag faktiskt gjort. Men och, finns det roliga, skojiga live också? För nu pratar vi om liv och död och krig och sådär. Men Just a Little Lovin' var en av de absolut roligaste liven jag har varit. Ja. Annars tror jag inte att det heller hade gått att göra ett så bra berättelse kring död. Mm. Om det inte finns något att mista. Mm, just det. Och något fint. Jag skrattade otroligt mycket. Jag både grät och skrattade och älskade. Och min ambition är oftast mest, jag gör det för att jag tycker det är kul. Mm. Jag är en ganska självisk livare. Jag vill inte lära mig så mycket. Jag gör det för att det, men roligt. Du har ändå varit på ett väldigt speciellt drama där det handlade om Västbanken. Vi var på Västbanken och lajvade. Det jag ville säga med det är så här att det som verkligen fascinerar med live är att vi får det där på köpet. Mm. Jag gjorde en dokumentär om de första åren i HIV i Sverige efter att ha... Men nu har jag redan bytt bilder. Ska du titta på det när vi var i Palestina? Ja, exakt. Här åkte vi till Ramallah, några stycken ifrån Norden och... deltog i ett live som var arrangerat av palestinska och norska personer. De gifter sig inte på riktigt? Nej, nej, det här var ett live. Själva livet var en ganska rar familjehistoria. Det var ett väldigt så här, ett roligt live. Det var mycket skratt och skoj. Och så var vi där förstås en vecka innan och pratade om den politiska situationen. Ja. Så den vävdes in i det här livet? Nej, men för oss som deltagare kändes det viktigt att förstå mer om landet, om situationen. Och jag hade i alla fall inte varit på Västbanken innan, så då reste vi. Men själva livet kände vi, nej, nu ska vi inte göra någonting om Israel-Palestina-konflikten och ockupationen. Utan den ska vara något kul som vi känner för och spela. Mm. Jag tänker också att du har engagerat också i skolor. Mm. Det måste ju vara ett oerhört... Kan jag tänka mig i den åldern är så mottagliga för att gå in i olika världar. Den virtuella världen jobbar ju de med hela tiden framför sina datorer. Är det en känsla av att jobba med unga människor som att de är snabbare? Det beror lite på vilken ålder. Alltså, om man går i mellanstadiet så är det väldigt lätt. För då har de också väldigt nära till leken. Mm, just det. Men i högstadiet kan det vara lite krångligare för att det kan vara skämmigt. Att man ska, att man tror att man ska behöva visa upp och sådär. Men det fina med live är ju att man, eftersom man berättar tillsammans så även lärare, de måste vara med och lajva. Ja. De får inte sitta bredvid och titta på till en del lärares förtret. Men det innebär ju också att man umgås med sin lärare och vuxna på ett lekfullt sätt som man kanske inte är så van vid. Vad händer med någon som bara känner att jag vill inte där? Alltså, det är ju jag med. Så känner du sätt också? Sätt mig i ett fantasy live så kommer jag känna mig obekväm. Jag känner mig till och med obekväm när jag tittar på Sagan om ringen. Okay. Jag tror inte att det går att vara en alv utan att jag ska... Lite, och till och med Kate Blanchett som är fantastisk. Är det Kate som är med och spelar alvdrottningen? Ja. Alltså, även jag får lite skämskudde. Men då går du inte in i den typen av live för att det här passar inte dig. Nej, jag älskade det när jag var 15. Mm. 14, 15, upp till 17. Och sen så började jag känna att jag började bete mig lite så här. Hoho, Malou, din ond natt i natt. Mm. Mm-hmm. Det finns folk som älskar det här. Och det är väl okej. Men för mig personligen så måste jag välja. Men det är en fin del av pedagogiken med att även om du förhåller dig väldigt passiv, om du bara sitter i ett hörn och lyssnar, så kommer du ändå vara en del av upplevelsen och du kommer se och höra och känna och lukta saker som händer. Mm. Vilket gör att i efterarbete då, när man jobbar pedagogiskt med live, så är det ju väldigt viktigt att man sen fångar upp vad som har hänt och går vidare och hur är det i verkligheten och vad har vi tränat på. Men det gör man i skolan, gör man det på andra live också, att man debriefar. Ja, vi älskar sånt där. Okay. Vi pratar om det finns liksom teorier om exakt vad det är vi har gått igenom. Ja, okay. Har vi nu både låtsats och varit oss själva samtidigt som vi är någon annan? Vad händer att någon inte klarar av det så att man går liksom... frikar ut helt bara för att det här väckte för starka känslor. Att dö kan ju utlösa känslor. Ja, det var nog mer smärtsamt för dem som stod omkring. Det kan säkert hända. Personligen har jag inte haft det. Jag har känt många saker och jobbiga saker, men jag tycker om det. Mm. Och det är för mig i alla fall inom en trygg ram. Men sen tänker jag så här, det kan ju hända av all kultur. Mm. Teater, film, litteratur kan ju få oss. Det är klart att vi spelar med dramatiska saker av en anledning. För att
det är då det känns. Det är lite intressant också, varför slutar vi leka för? Ja, vad tror du? Bra fråga. Säg det du. Nej, men det är väl att ju mer bilder som läggs på oss, desto mer har vi försvar och kanske kontroll, jag vet inte. Mm. Precis som de där eleverna i högstadiet som du beskriver. De har ju kommit in precis i det där. Mm. Att det... Ja, jag tycker att det är tragiskt då, någonting som vi borde bli bättre. Både i skolan men också i vardagen. Mm. Att ta in mer lek, för att vi har inte glömt, det som att cykla. Mm. Det är lite rostigt i början, men sen så är det ganska enkelt och det är väldigt kraftfullt när människor låtsas tillsammans. Mm. Då är det väldigt lätt. Jag brukar säga att live är svårare att förklara än att göra. Mm. Om man klär upp sig i kläder som till exempel på Monitor Celestra här och befinner sig i en omgivning där allting verkar som verkligt, så är det inte svårt att låtsas. Liksom. Vad är nästa live då för er? Jag ska på ett hippie-live i Danmark. Det låter härligt. Jag har spelat så mycket mörka roller. Ja, det behöver få lite för lite kul. Ljus. Ja, sen ett gladiator-live som kommer i Stockholm som verkar fantastiskt. Ett fighting-spel där jag hoppas på att vara boxare. Du då? Du gjorde ju precis ditt sista live. Kan du berätta precis om det? Ja, precis. Jag hade ett förvär. Jag ska föda barn snart. Ja. Så att, jag ska ta en liten paus. Däremot så ser jag väldigt mycket fram emot ett live i höst som heter Ofrider, som handlar om korståg i Norden under vikingatiden. Mm-hmm. Som jag tänkte att min man ska åka på, så kan jag vara stöd. Kan bjuda in Jan Guillou kanske också. Ja, precis. Jan, om du vill vara med. Vi kan spela. Jag kanske tittar nu. Hörrni, jättespännande. Och vill man veta mer om det här så kan man söka på nätet, eller hur? För det är där man hittar all information om man ska anmäla sig. Så. NordicLarp.org är en jättebra sida att börja med. Vi lägger ut information om det. Tack för att ni kom hit. Tack själv. Alldeles strax så ska ni få möta en känd och för många väldigt kär person här i TV4. Ni har sett henne ute i riktiga krig i alla möjliga miljöer. Hon är en av våra främsta utrikeskorrespondenter. Men hon har hållit hemligt att hon under många år visste om och levde med MS. Och nu ska hon berätta om sin sjukdom.